Välkomna, välkomna till Göteborg och till den här bordtennisserien Spela pingis. Vi ska försöka att under 6 veckor förklara det mesta om spelet. Men nu så här alla i början så kanske man skulle ta och se på hur det började en gång i världen. Det här med pingis är ju inte så förskräckligt gammalt. Titta på den här gamla kartongen, den är nästan 70 år gammal. Ni ser att det är den allra första pingpongen som man sa då, när man spelade i fina salonger. Det var farbröder i helskägg, polisonger och i frack eller smoking. Ett sällskapsnöje efter middagen kan man säga.